I en intervju med CNBC för ett år sedan så varnade du för att domedagen för svensk fastighets- och bostadssektor var här till följd av stigande räntor och höga bolån. Hur ser du på det uttalandet idag? Ja, så är det ju i en värld där du har väldigt höga lån och där du har då stigande räntor. Och det var ju det som då speglade det jag sa. Sen är det så att det här ska liksom verka genom systemet, så vi får se liksom hur det så att säga klarar sig undervägs. Men det är klart att just då när det gäller bostäder och fastigheter så är det ju en samhällssektor som alldeles uppenbart liksom är påverkade av de räntehöjningar som har varit. Så att vi får ju se då framöver hur det går. Och vad tror du? Nej, det är svårt för mig att liksom uttala mig om vad som händer när det gäller enskilda bolag. Men det intryck man får, och då pratar jag mer som liksom lekman som läser tidningarna, det är att fastighetssektorn liksom blir lite tudelad i den meningen att du får en del äldre fastighetsbolag och vissa av dem som har funnits väldigt, väldigt länge. 100 år och så. De är medvetna om att periodvis i den svenska ekonomin så gäller cash is king. Och sen är det de som är lite yngre som kanske inte riktigt har tänkt på det sättet. Och då ska varje generation ska liksom på något sätt igenom den upplevelsen. Och det ser man också när man läser tidningarna, för det är ju bekant vilka som har bekymmer. Jag undrar mig själv varför jag frågar dig, för du kom ju in under fastighetskrisen på 90-talet. Ja. Är vi i en fastighetskris idag? Inte riktigt på samma sätt som då, för vi hade väldigt speciella omständigheter under den perioden. Vi hade dels avreglerat kreditmarknaden och dels också avskaffat valutaregleringen. Så att där hade vi då ett väldigt speciellt arv. Men det är klart att det finns likheter i den meningen att det är en period när räntorna stiger. Och sen ska du liksom hantera det då. Efter bästa förmåga. Och då är det rimligt att anta att det går lite olika för olika bolag.